här tar du upp. Det kommer alltså. Alldeles strax intill Khrushchev så dansade... Vad var ert namn? Agneta Tuvesson. Ni dansade med Khrushchev? Ja, nej, det gjorde jag inte. Bredvid honom? Ja. Hur dansade han? Ja, jag tycker han dansade alldeles bra. Han klappade ju henne på kinden. Well, I just... Ja. Kändes det vart och sådär? Ja, han har nog gjort det förr. Vadå? Försökte han inte kyssa? Nej. What is your name? What is your name? Agneta Tuvesson. Are you a professional dancer? No, no. We just dance here in
What are you, a student or? No, I work. You work. In Stockholm, flicka. Ja. Hade ni väntat att de skulle hoppa in? Nej, det hade vi inte. Var du nervös? Nej, det gick så fort så jag hann inte bli nervös. Tusen. Ja, detta från den uppsluppna scenen när Khrushchev för första gången deltog i dansen utanför Soliden.